Vill du gå en fotokurs med mig i Afrika? Vill du lära dig din fotoutrustning fullt ut och alla inställningarna? Komposition och hur du med enkla medel kan påverka hur din bild uppfattas. Porträtt, natur, mat, solnedgångar, silhuetter, djur och annat. Exponering, ISO, bländare, skärpedjup. Efter denna kursen så vet du vad de betyder och hur du kan använda de inställningar på din kreativa resa i fotografins värld. Kursen består av teoretiska tillfällen där vi går igenom inställningar och kamerans funktioner. Till största delen så består kursen av praktiska övningar och en outtömlig skatt av inspiration. Det är en kombination av de teoretiska tillfällena tillsammans med de praktiska övningarna som gör kursen unik och att det finns tillgång till att ställa frågor direkt när frågorna uppstår. Alla upplevelserna, de får du på köpet. Och det som oftast berör oss mest i mötena med människorna är de otillrättalagda miljöerna. Där är ingen som lämnas oberörd. Så, vill du gå en kurs med mig i Afrika? Välkommen!